Tom. Grova containern. Vänstra målen. Om jag har en blå så sprang jag över en blå. Okej. En blå. Jag har kommit dit. En blå så jag över. Ja, det är jag ute. Vad fan är det? Jag har 3 främst. Så över. Så över. Fan! Hej! Där, bra, snyggt! Jag går dit. Henrik, ta grova nu! Jag kommer in. Tom. Igen där. Åh, en här! Ja, nere. Nu kan ni stäcka, Tack! Träffat! Gula träff! Gula container. Precis höger! Ah! Fan! Det går inte!